Hallå och välkomna till ännu en video. Fan, vi är inne i maj nu, tiden går ju skitfort. Och det har gått några dagar nu sedan Mario Kart släpptes. Och jag har spelat en hel del faktiskt. Jag har varit på semester och spelat. Vart grymt bra, och det här tror jag nästan är det bästa spelet just nu ute till Switchen. Spelade på planet, spelade när jag var på orten där på semestern. Och jag har haft grymt roligt, måste jag erkänna. Väldigt bra spel, bra grafik och det flyter på jättebra. Så jag tänkte att vi kör lite annorlunda mode idag. Fortfarande single player. Men jag kommer fortsätta göra massa videos på det här spelet, för det är verkligen, verkligen bra. Och om ni har en Switch eller tänkt att köpa en, så är det här nästan ett måste-spel. Innan har vi kört Time Trials, eller det förra avsnittet på Mario Kart. Men idag kör vi Grand Prix. Och då kör man lite, vi kör bara ett race, men egentligen så kör man fyra race för att vinna den totala kuppen då. Och sen kör vi på 150cc, det är olika hastigheter där, känner jag. Från 50 åker man sakta och 200 den högsta. Men det här är väl kanske den lagom nu i alla fall. Vi väljer väl Mario. Sen har vi låst upp lite ny grej, rätt som. Vi kan köra med den, ja, vi kör med den då. Och sen sådana hjul och ja, det får funka. Så hoppar vi in i, ja, vi kan ta, ja, vi tar den här. Så ska vi se om jag lyckas vinna den här gången. Det kan vara lite svårt ibland. För det är just när man får de här sakerna, eller de bakom en, att de kastar den precis innan man ska köra om mållinjen. Och så kör de om en slutet där, så kommer man sist i alla fall. Så det är liksom ingen så här super, det gäller att ta tur i spelet, kan man säga. Att inte bli träffad av sådana här sköldpaddeskal och bananskal och åka in och sånt. Men rolig bana ser det här ut som. Så jag tycker vi kör igång. Som ni ser, det är liksom jättehärligt. Jag älskar den här grafiken till Mario Kart-spelen. Och det gäller verkligen att utnyttja den här, när man driftar i kurvorna för att få ut farten. Ni ser att elden ändrar färg, och när den är gul så får man en starkare speedboost. Och den kan också bli lila, men då måste man drifta väldigt, väldigt länge för att det ska bli någonting. Men det här är liksom, speciellt om man spelar det här med kompisar, så kommer det här vara en riktig hit. Det här är verkligen sådana här klassikerspel som typ alla vet om och de flesta gillar, även tjejer och killar. Så funkar det här utmärkt. Har inte hunnit testa det på TV:n. Har inte haft tillgång till en TV på semester. Men ska göra det i fortsättningen också. Så kanske vi kan ta och försöka spela in ett avsnitt. Där ni ser hur det flyter på TV:n. Jag ska försöka skaffa ett capture card också. Alltså en sån här manik man spelar in direkt till TV-anslutningen. Så man slipper det. Just nu har jag liksom en kamera framför själva Nintendo Switchen och spelar in. Men med ett capture card kopplar man in den mellan Switchen och TV:n. För att kunna få lite bättre grejs där. Men de är ganska dyra och har inte så mycket pengar just nu, så du får vänta lite. Och sen har jag fått massa nya prenumeranter, så jag välkomnar alla nya. Och jätteroligt att ni tycker om alla mina videos. Och sen också att ni har rekommenderat för vänner och likar och kommenterar så här. Det, ja, tackar så mycket, det är jätteroligt. Det är liksom det som får en att fortsätta göra de här videon sen. Ska se. Vart är vi på tre? Men jag ser ut att vinna i alla fall. Oj, jäklar. Ja, kan lägga en banan där. Vi ser ut att vinna, va? Yes, vi vann. Ganska lätt att spela mot datorn. Jag har inte provat det här 200cc-läget än. Det är det snabbaste. Men det kan vi också göra i fortsättningen. Eller i framtiden. Jag kommer nog göra flera videos den här veckan om Mario Kart. Just för att det är så bra, och så får ni se liksom innan ni köper hur det ser ut och vad det finns för olika funktioner i spelet. Men jag hoppas ni gillar det här avsnittet, så får ni gärna lämna like och kommentera vad ni vill se mer av i spelet, eller om något annat spel ni vill se mer av. Och för alla nya som kanske inte är prenumerera, får ni gärna göra det. Så tackar jag för mig, så hörs vi sen. Hej då!